Ja, det blev ju 0-0 sist borta mot Gävle för GIF Sundsvall som imorgon tar sig an Gais nere i Göteborg. Flyget går ner ikväll om någon timme, eller i eftermiddag klockan 3. Så flyger man ner till Göteborg inför matchen mot Gais. En sträckmatch där laget GIFarna på rätt sida sträcket tar sig an Gais som ligger strax under. Vi tänker höra vad Sören Åkerby har för tankar om matchen. Ja, Sören Åkerby. Match imorgon mot Gais nere i Göteborg. Hur är känslorna inför den matchen? Nej, men jag tycker att det är bra. Vi har tränat på bra då. Vi har fått någon dag återhämtning efter matchen och sen så tränar vi på idag och så flyger vi ner här i eftermiddag. Så att känslorna är, jag är optimistisk. Det är ju en första riktig sträckmatch, konstaterar jag i alla fall, att det är laget på rätt sida sträcker, ni mot laget under sträcker Gais. Är det någon speciell fokus ni lägger på det? Nej, alla matcher är viktiga och det är 21 omgångar kvar innan vi möter Gais här nu då, så att jag ser det här som en match. Visserligen är de ett lag som ligger bakom oss idag då. Normalt sett så tror jag nog att de är ett bättre lag än egentligen ligger där nere, men för oss är det viktigt att vi gör bra ifrån oss och minst har med oss en poäng därifrån så de inte kommer närmare oss. Mm. En poäng, då kan det ju räcka med 0-0. Men jag antar ju att ni vill få igång målproduktionen. Hur ska det gå till? Ja, det kan man vända på och säga så här. Jag tycker vi har faktiskt haft ett jäkla bra försvarsspel. Det kanske har drabbats lite av vår offensiv. Vi måste bli lite modigare i vår offensiv, framförallt på hemmaplan då. Där vi måste producera lite mål. Vi har jobbat lite med det under den här dagen. Där vi måste också skjuta lite mer från distans. Och inte bara spela oss igenom. Då. Så vi har haft en liten sån träning idag. Då, där vi kommer att ta avslut. Och jag hoppas det kan ta med sig att vi kan göra mål i ett mål. Okej, då får jag tacka. Tack själv.